Man hör ju lite grann när du pratar om det att du egentligen är en romantiker. Du vurmar ju verkligen för det här med Värmland på ett romantiskt sätt. Men när man läser den här boken så är det ju, finns det ju någonting som jag tycker är väldigt tydligt. Och för att komma till det så skulle man kanske kunna säga det här med miljöresonemang och miljödebatt är väldigt hett nu för tiden. Det är ju mer eller mindre status i många kretsar att välja bort semesterflyg till exempel. Om man då tittar på den strömningen som är väldigt stor, paralleller till din flytt till Nordvärmland för 25 år sedan. Lite grann kring det här med självhushållningstemat som ändå genomsyrar. Kan du se några paralleller eller vad säger du när jag formulerar mina tankar på det sättet? Jag har aldrig varit så gammal som när jag var 25 år. Då kände jag mig, då bodde jag i Karlstad. Jag var för gammal för att gå på krogen, det blev jag. Och jag kände mig mossig. Men så hade jag lyckan att få flytta till Nordvärmland och blev lokalredaktör för landsbygdstidningen där. Jag upptäckte nog allting på nytt där. Att man behöver ju inte mer egentligen än möjligheten att vända jorden, ett trevligt kontaktnät. Så utan Nordvärmland, dessutom alla fantastiska människor man stötte på reportagen, så jag for ut till Finnskogen och där fanns de 80-åringar som kunde berätta liksom om traditioner som det var som ett obrutet led. Det var på 90-talet. Det föddes allsammans. Det är inget stort liv, det är ett litet liv. Vad sa du? Det här är inget stort liv, det är ett litet liv. Som du pekar på. Ja, det är ett litet liv. Alltså, jag hade äran att träffa en Lars Jakobsson, en lärare som har flyttat ut i djupaste södra Finnskoga, som rent av hade en filosofi som han arbetade fram som heter Det lilla livet. Och det influerade mig. Bort från konkurrenssamhället. Jag tänkte på det här när man läser den här boken. Det är ju inte så att det är någon fantasy-roman egentligen, men jag känner ju helt klart att det finns karaktäristiska delar i den här boken som avlägset är släkt egentligen med lite fantasy-genre. Om du kan förstå vad jag tänker på lite grann där. Det här fantasy-genren har ju blivit lite styrmodligt behandlad av många läsare, många som undviker den. Trots att det är egentligen kanske en av de absolut äldsta genrerna vi har tänkt på. Ja. Beowulf och isländska sagor och liknande. Ja. Vad tror du det kommer sig att folk drar sig lite för det här med fantasy? Jag tänker att de flesta vill nog expandera sin fantasi, så att jag skulle rekommendera det. Fast det måste vara i lagom portioner. Ja. Kanske känns det som för stora steg att gå ifrån en deckarmiljö till en fantasymiljö. Men för min del, jag tänker så här. För mig så är det lockande. Jag vill inte ha manegen krattad. I så fall gärna med en kratta med dragtänder. Så, det äggar fantasin, om man kan säga så. Och samtidigt... Du menar att det, du gör det inte för att det är lätt, utan för att det är svårt? Är det lite så? Vad sa du? Du gör det inte för att det är lätt, utan för att det är svårt? En utmaning. Möjligen är den för stor då. Och det kan vara det. Men ett annat exempel skulle kunna vara att man skickar inte ut programmet till bruden inför möhippan. Själva grejen är ju äventyret. Ja. Så jag kan inte svara på det. För mig är äventyret attraherande.